Fullmäktigemöte börjar, valtuuston kokous alkaa. Före vi går till första paragraf har jag en informationsärende. Ledamot Salone har hoppat bort från FSVU-gruppen och representerar sig själv nu under namnet Ön. Valtuutettu Salonen on loikannut FSVY-ryhmästä ja edustaa tästä eteenpäin itseään nimen Ön alla. Osen till möte. Paragraf 62. Laillighet och beslutförhet, pykälä 62, laillisuus ja päätösvaltaisuus. Vi går till namnupprovning. Suoritamme nimen huudon. Esko Antikainen. Jo. Jonas Blomqvist. Jo. Jan-Erik Enestam. Jo. Helena Fabricius. Jo. Rune Friman. Jo. Niklas Gusev. Jari Holsten. Jo. Harri Kaitala. Paikalla. Kalevi Kallonen. Kyllä. Jill Karlsson, Ann-Mari Kulla, Eija Lang, Wilhelm Liljekvist, Christian Lindroos, Veijo Lykke, kyllä. Maria Manelius, Miika Loksonen, Janne Salonen, Fredrik Simola, Patrik Sjöblom har anmält förhinder, Johan Sundqvist, Tommy Vass, Kim Wendelin, Bo Vilander, Kim Viljanen, Daniel Wilson, Inga Vretal och ersättare inkallad Roger Hakalax. Tack. Sammanträde konstateras lagenligt sammankallat och beslut fört. Kokous todetaan laillisesti koolle kutsutuksi ja päätösvaltaiseksi. Paragraf 63. Val av protokolljusterare. I tur har vi Jari Holsten och Harri Kaitala. Pöytäkirjan tarkastajiksi ovat vuorossa Jari Holsten ja Harri Kaitala. Valitaan veljes. Paragraf 64. Val av fullmäktiges valne 2017-2021. Pykälä 64, valtuuston vaalilautakunnan asettaminen vuosiksi 2017-2021. Och där ledamot enestamassa. Ordförande, jag föreslår Inga Vretdal som ersättare för Daniel Wilson. Ja. Friman. Då har vi två namn och supplanter. Finns det mera? Det skulle vara en till. Yksi nimi pitäisi vielä. Det skulle vara kvinnlig, det där tredje namnet. Det kom härifrån, inte vet jag. Erika sa att det skulle vara kvinna. Elikkä tuota, no niin.
Meillä on tässä nyt tasa-arvokysymys ilmeisesti edessämme. Valtuutettu Kallonen. Niin puheenjohtaja, siinähän varsinaisesti tarvitsisi nyt yksi nainen olla, eikö näin? Näin olen ymmärtänyt, että tämän takia tätä nyt uusiksi ollaan laitettu. No, mutta silloin mä esitän Harri Kaitalan varalle ja siihen sitten nainen varsinaisesti. Freeman. Svar är den här som vi har valt, den här valnämnden lag eller inte. Men jag fick ett entydigt svar att den var lag. Så jag förstår inte om vi ska välja den här. Nu måste Erikan ta ställning till det här för jag kan inte säga hur ska man välja det här. Ordförande, det var ju så att det här fyller ju inte de krav som borde ha fyllts då, men ingen har besvärat sig heller, så på det viset är det ju lagligt. Men det har lyfts fram från andra fullmäktige ledamöter här att det här inte gick rätt, och då gjordes det en sån överenskommelse i samband med någon aftonskola eller någonting att det skulle tas upp på nytt för att rättas till. Precis som det står här i beredningen. Och styrelsen har ju nu berett det här nu till fullmäktige. Så. Vill ni ha förhandlingspaus till det här att det blir klart det här? Ordförande. Ja. Alltså den här valnämnden räknar enbart röster, så att det är inte så jättesvårt uppdrag. Jo. No kyllä se nyt niin kuin on. Tuolta se täytyy tulla. Enestä. Ja föreslår över partigränsen eja lang. Till ordinarie. Ordinarie. Och Harri Kaitala suppleant. Harri Kaitala suppleant. Så förstod jag det också. Tack. Alltså nu har vi möjligtvis namnen färdiga. Ordinarie medlemma Daniel Wilson som också ordförande och Inger Redal som suppleant. Jari Holsten som vice ordförande och Maria Manelius som suppleant. Och Eija Lang medlem och Harri Kaitala som suppleant. Vi beslutar, eller fullmäktige beslutar enligt de här förslagen. Valtuusto päättää nämä nimet valita. Paragrafen 64 slutbehandlat, pykälä 64 loppuun käsitelty. Paragraf 65, inlämnad motion grundande av rekreationsområde på Fåfängskär, pykälä 65, aloite virkistysalueen perustaminen Fåfängskärin, keskusteludiskussion. Keskustelu päättyy, diskussion avslutat. Fullmäktige beslutar enligt styrelses förslag. Valtuusto päättää kunnanhallituksen esityksen mukaisesti. Paragraf slut behandlat, pykälä loppuun käsitelty. Paragraf 66, kompletteringsval, omsorgsnämnde, pykälä 66, täydennysvaali, peruspalvelulautakunta. Och här har vi styrelsens förslag att välja Gröna Sanu Taivainen,
kunnanhallitus ehdottaa, että Anu Taivainen valitaan peruspalvelulautakunnan varajäseneksi. Vi går enligt kommunstyrelsens förslag. Valinta tehdään kunnanhallituksen esityksen mukaisesti. Paragrafi 66, slutbehandlat, pykälä 66, loppuun käsitelty. Lite till val, alltså paragraf 67. Kompletteringsval av medlemmar i samkommuner och andra jämförbara organ 2017-2021. Pykälä 67, täydennysvaali. Jäsenten valitseminen kuntayhtymiin ja muihin rinnastettaviin toimielimiin vuosiksi 2017-2021. Det här kommer att göras med slutna sedel. Nej, det är inte det. Just försökte att gå lite tidigt för till. Så ja. Och här är kommunstyrelsens förslag. Ledamot Simola. Och kommunstyrelsens förslag är att bevilja Tom Simolas plats och välja Roger Hakalax till ny nämndeman. Eli kunnanhallituksen esitys on Tom Simolan tilalle valita loppukaudeksi Roger Hakalax. Fullmäktige beslutar enligt styrelsens förslag. Valtuusto päättää kunnanhallituksen esityksen mukaisesti. Paragrafen slutbehandlat, pykälä loppuun käsitelty. Och sen paragraf 68, välfärdsberättelse 2017-2021, pykälä 68, hyvinvointikertomus 2017-2021, och här har vi Bo Algren som kommer att presentera det. Kan du vänligen använda den där mikrofonen så går det också till dem som tittar det här via nätet. Ja, arbetet med välfärdsberättelsen så börjar här i maj och egentligen maj, juni, julisemester och det där augusti så blir den ganska färdig. Sen har den finslipats lite här sista månaderna, eli hyvinvointikertomus. Työ alkoi toukokuussa ja tehtiin aika paljon hommia kesäkuu ja elokuussa, ja sitten on tehty vähän säätöä sitten nämä viimeiset kuukaudet. Varför vi gör en sån här välfärdsberättelse så är det att det är lagstadgad, och redan 2010 så har den kommit med i lagen, hälso- och sjukvårdslagen, den här paragrafen. Och det borde ha gjorts då för ganska länge sen redan, men det är bättre sent än aldrig. Eli tämä on lakisääteinen asia. Jo 2010 tehty laki, terveyshuoltolaki, niin määrää, että jokainen kunta pitää tehdä tämmöinen hyvinvointikertomus. Den kommer att vara
ett viktigt arbetsredskap för oss som jobbar i kommunen, också för er som politiker. Eli se tulee olemaan erittäin tärkeä työväline teille, päättäjille ja myös meille, jotka ovat töissä kunnassa. Det där, en, varje fullmäktigeperiod ska det göras en gång då, den här liksom stora välfärdsberättelsen, och så kommer den att uppdateras varje år. Att på det sättet nu också så finns det säkert någonting som fattas, någon brister, men man har då varje år möjlighet att förbättra den och då på det sättet få mera kvalitet. Att om det är någonting som är borta till exempel, så går det bra liksom att sen då uppdatera. Eli joka vuosi päivitetään tätä hyvinvointikertomusta. Och det kommer också att fungera på det sättet att följs upp i bokslutet den här. Eli tilinpäätöksessä myös niin kuin seurataan, mitä on tapahtunut. Den här arbetsgruppen har varit sådant tvärsektorell, eli työryhmä on ollut poikkihallinnollinen. Och så har vi haft en sådana työnyrkki med mig då, och Mats Johansson, Erika Strandberg, som då har haft ännu, eller jobbat lite mer med den här än alla andra. Och vi har delat in i fyra olika åldersgrupper, att det är då 0-15-åringar, 16-25-åringar, arbetsföråldrar och seniorer, eli 0-15-vuotiaat, 16-25-vuotiaat, työikäiset ja seniorit. Det där, jag försöker nog såklart, det är 58 sidor, men jag försöker att ta det allra viktigaste i den, eli kerron kaiken tärkeimmät asiat tässä nyt sitten teille. Och jag börjar med de positiva sakerna, eli hyvät asiat ensin. Övervikt i åttonde och nionde klasserna, eli ylipaino 8-9 luokilla. Så har sjunkit bra här, att det är en sån här som visar grönt tuossa, eli tämä näyttää niin kuin vihreältä, eli me ollaan menossa hyvään suuntaan tässä. Ännu som ni ser på de här våra jämförelse kommuner som är Parkas, Kristinestad, egentligen Finland och hela Finland, så är vi ganska nära nu då, men inte riktigt kanske där som vi skulle vilja vara. Vi skulle vilja vara såklart bäst här, men riktningen är rätt. Sen är det såklart som är mig nära hjärta, är det att motionerar. Och så att man blir anfodd minst en timme i vecka, eli harrastaa hengästyttävää liikuntaa korkeintaan yksi tunti viikossa. Det här, ju lägre den här kurvan är här, så desto bättre, eli mitä alempi tämä jana on tässä, niin sitä parempi se on. Och här ser ni då att vi har gått kraftigt framåt här sedan 2013 och gått förbi Kristinestad och närmar oss också de andra. Eli me ollaan oltu aika huonoja tässä vertailussa, mutta ollaan menossa parempaan suuntaan tässä. Och sen kommer lite negativa saker här, eli kielte tai huonot asiat. Och det är då hur man upplever sitt hälsotillstånd i årskurs 8-9. Och här är vi på det sättet att vi är liksom som sämst här av de här som vi jämför med, eli tämä ei näytä niin hyvältä. Och då kan jag ändå berätta att man med flickor så är den här procenten 32%, eli tytöissä tämä procentti on 32%, då den då visar att det är 24,2 för både pojkar och flickor. Att det här är sånt som du redan som såklart måste göras något åt i framtiden, eller nära framtid. Och det här är det som har varit på tapeten då, som är aktuellt, som har pratats mycket om. Eli tämä on ollut tapetilla paljon nyt viime aikoina, både i tidningar och radion och så vidare. Och det är då att det dricks numera här än på andra platser, att det där är 24%. Det är annars 103 eller 104 som har svarat på de här
frågorna beroende på lite på fråga. Den här är det 104 ungdomar som har svarat, som ni kan kanske, då kan man räkna ganska jämnt att det är det där cirka 24 stycken som det där som då dricker i den här åldersklassen en gång eller mera det där i månaden. Och här tycker jag ändå det som är lite skrämmande är då det att den här kurvan visar liksom uppåt, då den visar neråt åt de andra förutom Kristinestad. Eli käyrä näyttää niin kuin ylöspäin tässä, joka huolestuttaa tosi paljon meitä, kun muissa niin kuin koko Suomessa, varsinaisessa Suomessa Paraisilla se näyttää niin kuin menemään alaspäin. Kristiinan kaupunki ja me ollaan vähän samoja varmasti tässä suhteessa. Och den här har inte pratat så mycket om, men jag tänkte att den här är ganska viktig att ta med. Att trenden i Finland nu idag så är nog det att nästan ingen av de här ungdomarna rökar, men här tycks trenden vara det att det går jämnt på det sättet sen 2013. Eli tupakointitrend i Suomessa on se, että poltetaan tosi vähän, nuoret polttaa tosi vähän, mutta tällä trendi on se, että se on sama kuin 2013, että ei ole tapahtunut mitään muutoksia. Sen är det många som tänker då att kanske Paregas och de här platserna att de håller på med droger och sånt då istället, men det där med så är inte fallet, utan också här så går vi drastiskt uppåt. Eli tässäkin asiassa mennään niin kuin ylöspäin, joka on erittäin huolestuttavaa verrattuna muihin. Här kan ännu nu nämnas att gymnasieettorna tvåornas statistik så visar där det är mindre, att det går neråt där på det sättet i de här drogerna. Men från 2013 så är det ändå en stor ökning här, och det här är inte något bra. Sen är här de här åtgärderna, eli toimenpiteet, den här verksamhetsplanen då, suunnitelma. Så jag sammanfattar här på sidan det där att det som är kanske sådana genomsyrande här, att en hälsosam livsstil är viktig. Och där i hälsosam livsstil så räknar vi då förutom användande av alkohol, tobak och rusmedel, droger, så är det där också kost på det sättet in i det. Och sen delaktighet, aktivitet, här viktigt att tredje sektorn är aktiva med i det här. Och sen också såklart motion och rörelse, och där också att det här är småbarnspedagogiken, eller lasten tarhat tulee mukaan ja panostaa tähän jo ihan lapsuusiässä. Sen om man ser på den där gymnasie, årskurs 1 och 2, eli lukio, luokka 1 ja 2, så då de här föregående statistiken, så jag tror att de håller på för tillfället och uppdaterar den elektroniska välfärdsberättelsen på nätet. För högstadiet fanns, men inte gymnasiet, så nu får ni se på mina gamla kalvon. Men det där, jag har lagat hur det fortsätter här, ett rött streck från Kimitos sida, och 34,1% 2017 dricker då en gång i månaden eller mera. Eli 34,1% niin kuin lukiolaisista juo vähintään kerran kuukaudessa, tulee kunnon känni. Här var det att Kristinestad kurva, så den går ungefär lika annars sen om någon funderar på det, de andra går nerot. Eli Kristinan kaupungin käyrä menee aika samalla tavalla. Också tobak, så det här gymnasien nu mycket modernt och pop, eli myös tupakointi on erittäin suosittua meidän lukiossa. Här är också denna hälsosamma livsstil, eli terveellinen elämäntapa, som är viktig. Och här kommer också den här sysselsättningsverksamheten, eli työttömiä halutaan kannustaa ja saada työelämään.
och också aktivitet. Vi vet att vi har ganska många såna här unga där män, kvinnor 20-25 års ålder som det där vi skulle gärna se att de också skulle vara, och de är själva med liksom i föreningen och som aktiva, så skulle de gärna få vara med också som volontärer och dra olika saker, att det finns mycket kapacitet där, eli siellä löytyy paljon kapasiteetti niissä. Sen det där våra arbetsföra och seniora, så de är båda sådana att där hittar vi inte riktigt sådana här stora saker, liksom varken minus eller plus på det sättet, att där är vi sådär att om vi är i täten på någon indikator eller sämst på någon indikator, så är det liksom så små differenser att det är liksom riktigt, det kan vara en och två personer bara som det handlar om, eller 1-2%. Men det där här är jag, det där en hälsosam livsstil och aktiva i samhället, och lite samma då som det där föregående, det aktiva i samhället, så är det att det där att de ska vara med i föreningar och familjer, det här viktiga på det sättet att hela familjen skulle liksom börja tänka sunt och hälsosamt. Och sen har vi seniorsidan, att där har vi ganska mycket konkreta också åtgärder, eller konkreta toimenpiteet. Och där är motion, rörelse, kultur och just mycket då med volontärverksamhet, eli vapaaehtoistyötä. Och också här en hälsosam livsstil är viktig. Så det där sammanfattning här då på den här, så är det, eli yhteenveto, så har satt några plus där, så det är tryggt att leva på Kimitoen, eli Kemiönsaarella on turvallista elää. Det fanns, jag visar inte de indikatorerna, men både fysiskt våld i skolan eller till kännedom brott som polisen har fått till kännedom, så är väldigt låga här. Eli poliisin tietoon tulleet rikokset tai sitten fyysinen väkivalta koulussa, niin ne ovat erittäin alhaisia täällä verrattuna muihin. Så det är en sån där jättebra sak att veta att det är tryggast. Mycket tryggare här än i övriga delar av landet. Skollunchen är en sån som det där får plus, eli kouluruokailu saa plussa. Där har vi faktiskt blivit lite sämre än 2013, men det där vi ännu tillräckligt bra. Eli ollaan vielä kuitenkin tarpeeksi hyviä, mutta vähän huonompia kuin 2013. Men där är det då hur många som äter skollunchen varje dag. Jo, gymnasiet är jättebra, där är nästan alla som äter skollunchen varje dag. Eli lukiossa melkein jokainen syö koululounasta joka päivä. Men det som är med rötta är då så är minus, och det är det där att upplever hälsotillståndet medelmåttligt eller dåligt, så det är en sån sak som är skrämmande. Sen är alkoholtobak, förskurs 8-9 och gymnasiet, och sen droger också där i årskurs 8-9. Så. Vi tackar fritidschefen. Finns det frågor? Onko kysymyksiä tähän liittyen? Om inte så. Tack. Ledamot Wendelin. No, annan silja yrsiljan, onko missä områden sillä Kroppruppärän on sån ytmärkkä se positiivt eller negativt sillä samt vielä edes vad säga jämt överallt. No, vi kan inte göra det här i de här direkt från de här THLs indikatorer, kan vi inte göra det, men klart att vi lite vet på det sättet jo, att var problemen finns. Eli ei voida ihan niin kuin THLn indikaattorista, ei pystytä suoraan sanomaan, mutta kyllä me vähän tiedetään, että missä löytyy ongelmat jo. Enemmän ongelmia. Tack. Finns det flera frågor? Muita kysymyksiä? No, så tackar vi. Diskussion, ledamot Breta.
Ja, det här är ju faktiskt en sak som, om man tänker nu när eventuellt reformen kommer, så om den kommer, så då var ju allt det här hälso- och sjukvård och socialsidans rådgivande del bort från kommunen, men det här blir kvar. Och därför tycker jag det här är en bra berättelse och beskrivning. Och just när man kan jämföra år för år och jämföra med till exempel Pargas och Kristinestad och motsvarande kommuner i stort, att då vet vi var vi ligger. Och många saker är ju bra här. Och när man läser på sid 27 våra styrkor, så har vi faktiskt en väldigt bra uppväxtmiljö och möjligheter och små undervisningsgrupper. Och vi har, man tycker förutsättningar att det skulle kunna vara toppen bra. Därför är jag nog lite bekymrad över det här att det här, ska vi säga, rökande och drickande, det har ju föräldrarna engagerat sig i, och det kommer man att säkert följa upp och försöka hitta andra vägar att gå, så att säga. Men det här som jag fastnar vid är det som är på sida 18, när 20%, alltså var femte ungdom, det här var väl åttonde-nionde klassister, det är på finska här, koke terveyden tilansa keskin kertaiseksi tai huonoksi. Alltså var femte tycker att jag mår inte bra, jag är inte riktigt i skick, jag är inte helt frisk. Och det är en hög procent. Och den där som de har själva uppgett att de inte mår bra. Så där tycker jag att det skulle vara viktigt att man skulle hitta något sätt att i små grupper eller för dem som vill, eller individuellt om någon i skolan till exempel har tid att, och det borde man ha då, någon hälsovårdare eller kurator eller någon, försöka lite jobba med det här. För jag vet att vi har gjort det någon gång tidigare. Jag hade en praktikant en gång som gjorde ett sånt här jobb, där de faktiskt utgick från sig själva. De satte upp mål åt sig själva och att de tänkte ut hur de skulle förbättra sina vanor. Det kunde handla om kostmotion, det kunde handla om att faktiskt börja gå och lägga sig tid på kvällarna, det kunde handla om allt möjligt. Alla satte sina egna mål och det nådde resultat. Det skulle vara intressant att göra något sånt här igen i skolan, att inte låta det bara vara, utan välja något sånt här område och se om det har hänt någonting på 3-4 år. Men jag tycker det här är viktigt, att vi följer med. Hur mår våra kommuninvånare? Det mesta är riktigt bra här. Tack. Finns det flera talturer? Haluaako joku muu käyttää puheenvuoroja? Keskustelu päättyy. Diskussion avslutad. Fullmäktige beslutar enligt styrelsens förslag. Valtuusto päättää kunnanhallituksen esityksen mukaisesti. Pykälä loppuun käsitelty. Paragrafen slut behandlat. Paragraf 69. Registret över bindningar, pykälä 69, sidonnaisuusrekisteri, och diskussion, keskustelu, ledamot Lindros. Bästa ordförande, fullmäktige, press och publik. Registret över bindningarna är en bindning som revisionsnämnden utför eller kallar in bindningarna. Och den är lagstadgad från i år. Den ska kompletteras hela tiden. Och det är någonting som inte går att göra så mycket åt. Det är då. Det som det går ut på är att
inte söka efter vem som är jäv, eller det här har ingenting med jävskap att göra, utan på vilket sätt du har bindningar som kan på något sätt påverka din skötsel av förtroende och tjänsteuppdrag. Det handlar mest om fysiska sådana, det vill säga pengar och fastigheter och annat. Där står i beredningen att vi har plockat bort några. Det handlar om att förenhetliga listorna åt alla. Det till exempel egen bostad, eller om du är med i eget bostadsbolagsstyrelse, så det är inte en så stor bindning. Här är det helt ok att det finns, det är kanske ännu bättre att det finns på nationell nivå än i ett så här litet samhälle. Vi känner ganska bra alla nästan. Helt och hållet en egen åsikt som jag lite har om det här är att också det gäller kanske ännu mer på nationell nivå än på Chimito-nivå. Att det är de här fysiska bindningarna eller de här sociala bindningarna, borde de också vara med. Det finns ingenstans uppgett att man ska ange om man är med i någon anarkistisk ensaksrörelse eller något sånt. Och det inverkar kanske ännu mer på hur du kan sköta ditt förtroendeuppdrag. Men det här är dagens läge. Vi får återkomma om det behövs. Tack. Tack. Finns det övriga? Så det här var en anmälningsärende till fullmäktige, eli enemmän tiedotusluontoinen asia valtuustolle. Pykälä loppuun käsitelty, paragrafen slut behandlat. Så går vi till paragrafen 70 och det är utredningsuppdrag från politikerna, pykälä 70. Poliitikkojen esittämä selvitystoimeksianto, ja tässä kunnanjohtajalla on kerrottu. Kommundirektören berätta lite saker. Ja, tack. Bästa ordförande och ledamöter. Beklagar, jag tror att det är bäst att jag sitter här nu, för det här datoren kan inte röras härifrån. Jag tänkte kort bara presentera. Vi har ju gått igenom det här uppdraget och utredningen i aftonskolan med beslutsfattarna, de som har haft möjligheten att vara närvarande. Men kort, alltså det som uppdraget då gällde var att komma fram med vision, förslag om hur kommunens vård och omsorg kan organiseras. Och då var det vissa villkor eller förutsättningar som man ska då ta hänsyn till samtidigt då man visionerar. Det här gäller alltså oavsett om någon vård- och landskapsreform. Och ökade saneringsskulden för sotefastigheter ska vara med då i utredningen. Och lika väl då kostnadsökningen inom vård och omsorg, som är tyvärr den trenden i alla kommuner, välfungerande och varierande vårdutbud, ambitiös kommunal kostnadskontroll och service med rimlig avstånd för alla kommuninvånare, mångsidig produktion, det ska vara offentligt, produktion av tredje sektorn och privat produktion, alla ska utnyttjas. Hemvården ska byggas ut och verksamheten utvecklas. Köp av tjänster och användning av servicesedlar. Och det här då med i tankarna, så har både omsorgens tjänstemän och
vissa tjänstemän från kommunens ledningsgrupp då jobbat fram ett sånt här vision och utredning. Och det som är nu viktigt och ännu en gång påpeka är att det här är inte en plan, utan det här är mera en vision och tankar, så som det faktiskt var meningen att vi kommer fram med. Utredningen så den kan laddas ner från kommunens nätsidor i sin helhet, kanske 50-60 sidor är det, och vi går snart kort genom vad det innehåller. Och det här kan man konstatera att det här jobbet var givande och tjänstemän då och förman från verksamheterna fick faktiskt också visionera utan att behöva fundera att hur snabbt och när och om vi kan förverkliga det här. Och vi har lite använt som benchmark och inspirationskällor vissa andra, till exempel det här Exotes utveckling, som ni vet att Exote har redan många år utvecklat deras verksamhet. Här är lite om innehållet. Tyvärr är det ganska smått text, men jag kan berätta kort att först det där beskrivs det lite trender inom vården, vart är hela Finlands vård och omsorg på väg. Och sen den här andra delen, det är alltså de här olika verksamhetsområdenas framtidsvisioner. Och det är många bilder med, så jag hoppas att alla som är intresserade nu har tid och möjlighet att bekanta sig. Och det är ganska informativa de här bilder också. Den här tredje delen då är mera såna här fastighetsscenarier och tankar. För vi ska ha också den här ekonomiska sidan med då. Och då kommer alltså, vi har ju två stora faktorer som påverkar den här kostnadsstrukturen. Och det är liksom personalkostnader och fastighetskostnader. Och den vägen kommer vi upp till vad det kostar för att producera vissa tjänster inom social- och vårdverksamhet, vårdomsorg. Att här är sen, i den här tredje delen så har vi lite jämfört till exempel så som det var meningen, egen kommunal produktion versus köpta tjänster. Och sen är här bilagor och själva, det är lite begrepps ordlista. Vi märker nog varje dag nästan att det där, det är folk pratar lite om olika saker också. Omsorgen har väldigt liksom, hur ska man nu säga, strikta liksom begreppar. Och då är det viktigt också att vi pratar om samma sak, så hoppas att den här ordlistan också hjälper lite till. Och här är befolkningsdata och så vidare. Nå, här kan vi kort bara konstatera att det här vet vi ju nästan alla nu, och speciellt de som jobbar inom omsorgen, att det här är alltså trender vart vi är på väg. Det är digitalisering, det är mobila tjänster, e-tjänster, hemvården ska utvecklas i alla kommuner. Närståendevården är allt viktigare i framtiden. Vi behöver alla med och ta hand om varann och våra liksom närmaste som behöver hjälp. Och förebyggande vård samt invånarnas egen roll i befrämjandet av hälsa och välfärd. Här är bara kortvis, jag visar åt er att sen när ni går in och tittar vad det finns, så det finns faktiskt informativa bilder. Och sen har vi de här olika, jag går inte mera in på här nu, men här, den här är den delen där vi jämför vad det kostar för kommunen att producera själv, jämfört till att om vi köper vissa tjänster. Och där är förstås ekonomin starkt med om man gör såna här jämförelser. Nå, som slutsats kan vi väl konstatera och vara eniga om att det finns ju, och det här gäller alla kommuner, inte bara Kimitoön, här utvecklas ju hela tiden. Men sen när man tittar på såna saker som kanske behövs, det är inte bara det att vi ska nu utveckla varje dag lite här och där, utan där man borde kunna ta liksom större steg
så det där, såna punkter har vi nu genom det här uppdraget också, varför inte annars också, men att det har kommit tydligt fram, och det är just den här hemvården och hemsjukvården och läkartjänster ska vara tillgängliga på sätt eller annat dygnet runt nästan i olika verksamheterna. Så de borde vi utveckla, och då måste vi faktiskt fundera att hur kan vi finansiera, resursera det här utvecklingsarbetet. Att vi pratar om sådana saker som det på riktigt behövs resurser, och då förstås varje verksamhetsidkare måste ju fundera att har vi möjligheten att öka budgeten, låt omsorgen budgeten öka, eller hittar vi något annat lämpligt ställe där vi kan lite spara in kostnaderna och istället börja utveckla verksamheten där det behövs nödvändigtvis. Att det här är det som jag tänkte säga. Tack, så är det diskussion. Keskustelu vore ledamot Enestam. Ordförande, bästa fullmäktige medlemmar. Jag är nöjd över det förslag som kommunstyrelsen har tagit fram, framförallt också för att det är enhälligt. Det är klokt att utnyttja den tid som finns här nu innan vi vet mera om konsekvenserna av den gigantiska reform som regeringen är mitt uppe i arbete med. Det är bra att fullmäktige har ett gediget beslutsunderlag där konsekvenserna av olika alternativ är så noggrant utredda som möjligt. Och det har vi inte idag. Därför finns det heller ingen anledning för oss att hossa på framåt. Men jag tänkte föreslå att fullmäktige skulle uppmana den arbetsgrupp som förslaget går ut på att tillsättas att under arbetets gång höra representanter för äldrerådet i enlighet också med det önskemål som kom fram här idag. Tack. Och så har vi ledamot Kallonen. Ja, tvärtom. Ja, nu serverar man inte mer. Arvoisa valtuusto, mä kannatan tätä Enestamin tekemää ehdotusta, että on hyvä, että käyttäjät ja veronmaksajat, myös suorat käyttäjät ja veronmaksajat osallistuu tähän valmisteluun. Mä ajattelin käyttää pienen puheenvuoron ihan siitä, että koska mä olen itse tässä sote-valmistelussa sillä tavalla mukana, että mä olen keskustan edustajana maakunnallisessa tämmöisessä ohjausryhmässä ja sillä tavalla, että Saarikko sitä vetää ja me käydään Suomen näiden maakuntien valmistelu ja sitä käydä läpi, niin mä olisin pienen tällaisen näkökulmat, mitä nyt on tullut viime aikoina esille. Erityisesti suuret yritykset lähestyvät nyt kuntia ulkoistuksiin ja kiinteistöjen ostoihin ja investointihankkeisiin liittyen. Laajenevan valinnanvapauden kynnyksellä yritykset pyrkivät saamaan jalansijaa alueilla ja valtaamaan markkina-asemia. Päättäjänä on hyvä muistaa, että yrityksillä kyse ei ole hyväntekeväisyydestä, vaan puhtaasta bisneksestä. Jos Kemiönsaari on yritysten arvion mukaan nyt riittävän kiinnostava, he tulevat kuntaa kyllä myöhemminkin, valinnanvapauden ollessa voimassa. Kunnalta sote-uudistus vaatii pitkäjänteistä ja laajaa katsontakantaa.
Juuri nyt on vaikea hahmottaa ja tietää tarkoin tulevan maakunnan päätöksiä tai linjauksia. Maakunnat ovat velvoitettuja vuokraamaan kuntien omistamat sote-kiinteistöt 3 vuodeksi ja niillä on oikeus jatkaa vuokraamista 1 vuodella. Tämän jälkeen vuokraaminen perustuu sekä kunnan että maakunnan yhteiseen tahtoon, ei yksipuoliseen. Monella kunnalla on pelko, että sote- ja pelastustoimen kiinteistöjä jäisi tämän jälkeen, eli vuoden 2023 alkaen tyhjilleen. Perustuslakivaliokunnan ja hallituksen linjaus on, että kunnan talouden kantokyky ei saa vaarantua tyhjilleen jäävien kiinteistöjen vuoksi. Talouspoliittinen ministeriövaliokunta linjasi marraskuussa 2017, että tyhjien tilojen ongelmaan vastataan erillisellä avustusmenettelyllä. Kunnan tulee huolellisesti arvioida, mitä mahdollinen kiinteistön myynti tai siihen liittyvä ulkoistus merkitsee kunnan ja tulevan maakunnan kannalta. Jokaisen kiinteistön ostot tai palvelun ulkoistamistarjouksen yhteydessä on tarkasti arvioitava. Aiheuttaako kiinteistön myynti tai ulkoistus yksityisen yrityksen monopolin? Sitooko kiinteistön myynti tai ulkoistus tulevan maakunnan kädet palveluverkon suunnittelussa, koska sen jälkeen on lyöty lukkoon meidän palvelutarjonta ja sen liikkuvuus, jonka maakunta voisi tuoda siihen, on mahdoton. Samoin valinnanvapaudessa on nyt päämääränä ollut, että lähdetään julkinen puoli edellä ja yksityinen tukee. Tarkoituksena on ollut esimerkiksi Kemiönsaaren tilanteessa, että meillä on omia yksityisiä pieniä tarjoajia, vaikka fysioterapeuttia tai sitten asumispalveluissa, asiakassetelin tai henkilökohtaisen budjetin kautta. Meidän täytyy olla hyvin tarkkoja, jotta emme vaaranna omia kunnan maksavia yrittäjiä näiden pörssiyhtiöiden houkutuksilta. Mitä tämä tarkoittaa? Jos ei myydä, niin maakunnan järjestämisvastuu helpompi toteuttaa, valinnanvapaus alueella toteutuu parhaiten, kunta ja maakunta eivät ole riippuvaisia yksittäisestä yrityksestä, henkilöstön asema on turvattu maakuntauudistuksessa. Ja sitten on vielä tämä yksi seuraava, tämä tärkeä asia on se, meillä on tulossa, tai meillä on nyt tällä hetkellä jo, ja se kiristetään vielä, eli rajoittamislaki. Siinä on huomioitava, ja tämä on lainaus Suomen lainlaatijalta. Laki kuntien eräiden oikeustoimien väliaikaisesta rajoittamisesta koskee ulkoistamissopimuksia. Palvelusetelin käytöstä tehdään kunnan ja tuottajan välillä sopimus. Sen vuoksi palvelusetelisopimukset pitää ottaa huomioon, kun lasketaan lainmukaista osuutta, jonka ylittyessä sopimuksen pitää laittaa irtisanomisehto. Voimassa olevan lain mukaan irtisanomisehto pitää laittaa sopimuksen, jos saman tuottajan kanssa on tehty yksi tai useampi sopimus, joiden perusteella ulkoistettavien palvelun osuus on yli 50% sote-palvelun kustannuksista. Eduskunnalle on tullut nyt esitys, että se rajataan 30%. Lisäksi tuon osuuden laskentaa muutetaan siten, että jos kunta tekee sopimuksia useiden tuottajien kanssa, irtisanomisehto on laitettava sopimukseen, jonka perusteella 30% raja ylittyy. Ja kaikkiin sen jälkeen tehtäviin sopimuksiin irtisanomisehtoa ei voi kiertää tekemällä sopimuksia useiden eri tuottajien kanssa. Ja tämä meidän täytyy huomioida silloin, että emme aseta omia kuntalaisiamme patteja ja Mia esimerkiksi palvelutuottajina heikompaa asemaa sen jälkeen, kun sote tulee. Arvoisa puheenjohtaja, nyt on käynnissä ikävä hyökkäys kuntia kohtaan, jossa epävarmaa tilannetta lietsotaan. Ikävintä on se, että Varsinais-Suomi on tällä hetkellä kaikkein huomioitu valmistelus, mitä koskee maakuntauudistusta. Joissakin maakunnissa oltiin jo valmiita ensi vuoden alusta aloittamaan sote. Ikävä on, kun tämä maakunnan veturi Turku on ollut laiska valmistelus. Toivon, että uusi kaupunginjohtaja ottaa asian vahvemmin toimeksi. Ja samaan mä toivon myös, että Kemiönsaaren kunta enemmän informoisi myöskin maakunnan uudistusta. Kiitos.
Kiitos. Kunnanjohtaja haluaa kommentoida ennen seuraavaa puheenvuoroa. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Voin todeta, että valtuutettu Kallonen otti hyviä asioita esille tässä puheenvuorossaan ja lienee sanomatta selvää, että me noudatamme näitä rajoituslain asettamia ehtoja, mikäli lähdemme jotain liikkeitä tekemään ja ylipäätään jo tässä sondeeraus- ja keskusteluvaiheessa, niin täytyy luonnollisesti pitää nämä 30% rajoitukset ja muut mielessä. Ja sitten on varmaan tässä yhteydessä ihan hyvä todeta kaikille päättäjille ja moni teistä sen jo tietääkin, että meillähän on siis jatkuva keskusteluyhteys esimerkiksi Varsinais-Suomen muutosjohtaja Antti Parpoon. Et mun nähdäkseni virkamiehen tehtävänä, johtavan viranhaltijan tehtävänä on myös tällaiset suunnittelut, vaikka kunnalla on selkeä itsemääräämisoikeus, niin mä en näe, että Kemion saaren intressissä on lähteä tekemään erillisratkaisuja, jotka eivät niin kuin ole tulevan maakunnan näkökulmasta perusteltuja. Eli nämä molemmat näkökohdat on ehdottomasti pidettävä mielessä, ja minulla on viikoittainen keskusteluyhteys muutosjohtaja Parpoon, ja hän on hyvin perillä siitä, minkälaisia sondeerauksia täällä kunnassa käydään, ja on todella tärkeää saada tulevan maakunnan jatkuvaa palautetta näihin meidän mahdollisiin siirtoihin. Ja sitten sen verran vielä sanoisin, että meidän tilanne ehkä poikkeaa tästä jossain määrin, että meillä on siis olemassa jo kaksi erittäin kustannustehokasta yksityisen ylläpitämää kiinteistöä tällä saarella. Ja sen takia varmasti myös tämä poliitikkojen antama toimeksianto nimenomaan korostaa, että mahdolliset reformit huomioon ottaen, tai vaikka reformia ei tulisi, niin meidän pitää nyt arvioida todella tämä tilanne, että käytämmekö peruspalvelun resurssit, ne jotka meillä on käytössä, niin oikeanlaisiin asioihin, vai voimmeko irrottaa sieltä tähän erittäin tärkeän kehittämistyöhön jotain resursseja. Ja sen verran voin todeta, että meillä on ollut yksi johtavien viranhaltijoiden kokous uuden kaupunginjohtaja Minna Arven johdolla, ja oli kyllä hieman toisenlainen ote asioihin, että mä toivon, että nyt Varsinais-Suomi todenteolla niin kun saa käyntiin tämän oman valmistelun, koska se, jos mikä, on meidän kaikkien kuntien etu, jos tämä reformi tulee. Kiitos. Ledamot Simola. Ordförande, bästa fullmäktige. Om jag inte kommer helt fel ihåg så beslöt fullmäktige tidigare i år att man skulle komma fram till ett beslut om Almahemmets renovering under det här året. Det är en mycket besvärlig soppa som vi i kommunen har lyckats ställa till med vid det här ärendet och äldreomsorgen i kommunen. Nu börjar det vara dags att göra beslut angående dessa ärenden även i vår kommun. Jag tycker att det är konstigt att som en ny ledamot, som dessutom är yngst, måste börja lyfta fram det här ärendet gång på gång utan att det som har erfarenhet tar initiativ. Jag hoppas att vi kan ändra på det här och komma fram till ett beslut. Ingen konsult kan svara på frågor om framtiden, men det är fegt att gömma sig bakom utredning efter utredning. Tack. Tack. Och sen ledamot Freeman. Jag tänkte bara för min del också understöda det här tillägget till förslag som ledamot enastan var här angående övre rådet. Det följer ju också vår strategi som är tidigare sagt här. Tack. Och sen har ledamot Vredtal betode. Ja, ordförande, bästa fullmäktige. Måste riktigt sucka först. Det har varit för oss som har varit med en längre period i fullmäktige så vet att det här är har varit en lång historia och besvärlig. Några har ju kommit med först från sommaren, från juni, och är liksom på det sättet har det är nyare ärende för dem. Men jag ska nu försöka
Jag måste säga att jag har varit 33 år med i fullmäktige här. Och det är nog, jag kommer inte ihåg någon annan fråga som har varit så här faktiskt jobbig på många sätt. Alltså att det bara, man trampar bara på ställe så att säga och inte kommer någonstans. Och det är ju, vi måste ju se på vad beror det överhuvudtaget på att vi kan komma i en sån situation. Så nu handlar det ju mycket också om det här förslaget som regeringen har kommit med, som gör människor faktiskt osäkra på vad handlar det här om, vad borde vi nu månne göra i kommunen. Vi vill ju alltid göra det bästa och det riktigaste, och vi känner till våra egna önskemål och tankar förstås, men sen när man ska försöka kombinera det här har det varit sällsynt svårt i den här frågan. Och jag tänker, det har varit svårt och man kan ju låta bli att tänka på det och bara tänka på några underbara saker nu. Men jag måste för mig själv, och jag tror att det är många som är så konfunderade över vad fasen håller vi på med. Att en liten sån här resumé lite, att vad har vi gjort och hur har det kunnat gå så här? För jag tror att vi måste lära oss något av det här. Vi måste lära oss att fungera på ett annat sätt än vad vi har gjort nu. För ett år sedan på budgetmöte så föreslog man ju 200 000 för det här året på Alma och för 2018 1,3 miljoner. Man skulle börja arbeta på det här i år och göra det färdigt nästa år. Och sen hade man också om text en helhetsutvärdering angående SOTE-reformens inverkningar på framförallt fastighetsinvesteringarna, utförs i snabb takt senast i slutet av mars 17. Då börjar vi den här långdansen med att om 3 månader vet vi mera. Och vi trodde kanske det då. För ibland sa ju regeringen, nå, snart har vi det. Och vi så att säga gick på det här i början. Men 3 månader senare, vi alltså efterlyste en sån här helhetsutvärdering, precis samma situation som vi är i nu. Vi håller på att efterlysa den ännu. Och i mars fick vi ingenting. Och sen så har man då i 13 mars, 29 maj, 4 september, 30 oktober. Och på sätt och vis ännu idag är vi då på det här ärendet. Men nu har ärendet fått ett annat namn. Nu heter det utredningsuppdrag från politikerna. Ännu den 30 oktober i fullmäktige så sa fullmäktige att till den här frågan ska vi återkomma ännu år 2017. Men nu efter det har hela frågan bytt namn. Nu heter det utredningsuppdrag från politikerna. Nu är det liksom utredning i kvadrat och i som det handlar om, för det har förtydligats också. Nå, vad skulle man kunna säga om det här? Dels måste vi fundera hur sköts liksom förvaltningen och hur sköts personalpolitiken då när det är på det här sättet. Det är ju inte så. Man tänker för de här personalen på det här hemmet så har det ju varit jobbigt. För att redan 2013 var det meningen att de skulle få sin renovering. Och det har nu bara uppskjutits. Så jag tror att det här har varit väldigt besvärligt för dem. Och sen är det veckan det nu liksom. Vi har, på det sättet skiljer vi oss kanske lite från andra att vi har haft den här frågan så rullande hela året. Att i egentliga Finlands förbunds fullmäktige idag så var det en person från Salo som också nämnde Kimitojön som ett exempel på hur tokigt det kan vara eller hur svårt det är med de här bolagen som kommer till kommunerna och kommunen står mellan vad ska vi göra, ska vi ha det som förut eller ska vi inte. Och i Husis ledare igår nämndes också Kimitojön, Kimitojöns kommun. Så att det är liksom nog,
det är många som undrar att hur är det så här. Det är inte bara vi själva. Antti Parpo talar idag på egentliga Finlands förbundsfullmäktige. Och han nämnde också om det här med de här bolagen som kommer till kommunerna. Och han sa i stort sett att man ska ta det lugnt nu. Man ska inte, att det man behöver inte så att säga överaktivera sig i den här frågan. Och det är väl det som nu man vill göra. Man vill ta en riktigt sån här ordentlig genomgång. Och det är därför som den här stora utredningen som vi har nu som ärende här. Med de här olika alternativen. Det var, här står att det är 4 scenarier. Jag tycker nog att det var 5 stycken. Så den siffran är kanske inte riktigt rätt där. Som man har då tagit fram. Men det här är en sak som vi verkligen inte kan skylla på regeringen eller någon annan. Så det är hur vi, det här som vi inte har gjort. Vi har inte under året varit i aktiv växelverkan med äldreråd och med pensionärsföreningar. Och det här har ju de reagerat på. För precis som de gjorde i september så gör de också nu påminner om oss om vad kommunallagen och andra lagar säger. Där måste vi, och jag är glad att vi är, jag tror vi är helt överens, jag menar Enestam tog upp det förslaget och Friman understödde det. Vi ska bättra oss i den här frågan. Att de ska antingen vara med i gruppen som jobbar eller så ska de höras. Vid jämna mellanrum ska man höra det här. För det är användarna som ska verkligen höras. Och det är viktigt också, men man talar mycket om delaktighet nu för tiden. Jag var på ett seminarium om delaktighet för en knapp vecka sedan. Och det man sa där också gång på gång att tjänsterna ska utvecklas tillsammans med dem som utnyttjar tjänsterna. Och det är viktigt att vi ger de äldre delaktighet och möjlighet att påverka. Även om det är vi förtroendevalda som fattar de formella besluten. Alltid är det så. Men att man går liksom på något sätt har en sån här kontaktlänk hela tiden. Däremellan. Att det inte blir en klyfta så som nu. Att de äldre ska komma bara med sina namnlistor och känna att vi inte riktigt har någon dörr öppen och inte hör dem. Vi måste alla skärpa oss med det. Varenda en. För vi har varit med i det här allihop. Att de ska veta att deras röst är hörd. Och deras engagemang är värt väldigt mycket. Och vi har ju skrivit det i vår strategi. Aktiva äldre är vår resurs. Och det får inte vara tomma ord. Det måste bli mera levande ord. Det måste börja fungera det här. Att vi gör det här tillsammans. Och då, nu är det här en jättestor grupp som ska vara med i det här arbetet. Vi kan inte kanske göra mera. Men jag måste säga att ingen har menat att det här ska gå så här tokigt och bli så här långvarigt. Men det är många olika faktorer som har bidragit till det. Men jag hoppas att också de äldre förstår att ingen har egentligen velat göra någonting mot dem. Men vi har inte bara kunnat liksom stå på samma plan riktigt och mötas och diskutera tillsammans. För det har varit jag vill bara påminna att det har gått 10 minuter nu. Ja, jag är nog klar. Men som sagt, vi har ett nytt år snart och nu finns det liksom en annan grund för att gå vidare på det här. Det måste gå på ett annat sätt. Och sen Sundqvist. Jag tar det på nytt för det kanske inte hörs. Alltså SDP-gruppen stöder Enestams förslag. Tack.
Vill någon annan ännu ha talturen? Puheenvuoroja ei ole pyydetty, joten kunnanvaltuusto päättää kunnanhallituksen esityksen mukaisesti muuten, mutta tähän työryhmän nimilistaan lisätään, oliko se niin, että tarvittaessa vaan kandikomma berättade exakt hur var det förslaget? Herr ordförande, fullmäktige uppmanar arbetsgruppen att höra representanter för äldrerådet under arbetets gång. Tack, och det har fått stödet. Kan vi enhälligt ta det med i beslutet? Voimmeko yksimielisesti ottaa tämän lisäyksen mukaan päätöksen? Se on saanut tukea. Asia selvä. Fullmäktige beslutar enligt det här förslaget med enestams stöd tillägg. Valtuusto päättää tämän esityksen mukaisesti lisättynä enestamin lisäyksellä. Paragrafen slutbehandlat, pykälän loppuun käsitelty. Och sen till budget, paragraf 71, budget 2018 och ekonomiplan 2018-2020, pykälä 71, talousarvio 2018 ja taloussuunnitelma 2018-2020. Och förslaget så att kan vi gå igenom det här kapitelvis och vänta lite. Det här huvudsakliga fråga först, att kan vi gå det här budgetförslaget genom kapitelvis och godkänna de skilda kapitel och till slut godkänna hela budgetten. Eli voimmeko käsitellä talousarvio ja taloussuunnitelman niin, että menemme kappaleittain eteenpäin ja hyväksymme osissa aina jokaisen kappaleen ja sitten lopullisesti koko budjetin ja talousarvion. Kallonen. Arvoisa puheenjohtaja, eiköhän ensin käydä tämä budjetin tämä yleiskeskustelu? Käy se niinkin, että käydään yleiskeskustelu, mutta olisin halunnut tietää periaatteellisen kysymyksen tässä vaiheessa tämän koko budjetin käsittelyyn, mutta käydään nyt se keskustelu sitten, kun sitä on pyydetty. Joo, kunnanjohtaja aloittaa. Bästa ordförande, fullmäktige ledamöter. Jag har inte många sidor, men jag tänkte några nyckeltal bara ta fram här. Här ser ni bokslut 2016 och budget 18. Och det här var nu den skillnaden som det också var under det här budgetuppbyggandet, så att säga. Att nu har vi utgått ifrån bokslut, inte budget 17, som då är budget på budget. Och vi märker att här är vissa liksom kostnadsställen och så vidare som då redan i budgeten 17 inte stämmer så mycket bra. Så vi har provat den här nu och ser förstås senare blev det en mera lyckad sätt att bygga budgeten än vad vi har gjort tidigare. Och här kan man då lite jämföra de här vissa viktigaste siffror, så att säga. Verksamhetens intäkter jämfört med bokslut 2016. Så här är inte så dramatiska förändringar, inte heller verksamhetens kostnader. Och inte heller således det här verksamhetsbidraget, skatteinkomster, lite en aning högre då. Men statsandelar märker ni redan, minus 2 miljoner jämfört till 2016, som är nu budgeterat till 18.
och årsbidraget som då kommer neråt 2,8 miljoner enligt budgeterade summor. Och sen avskrivningar har vi nästan på samma nivå och sen förstås resultatet som då blev 2016 650 000 euro, så nu är det tyvärr budgeterat minus 2,5 miljoner. Här kan man ändå konstatera att budgetutfallet i slutet av oktober, alltså budgetutfall 2017, så visar ju mycket, mycket positivt. Och det där budgeterat för hela året 2017 var ju också en minus 2,2 miljoner, men att vi landar nog på plussidan, till och med närmare 2 miljoner. Det är nu, det här är på riktigt, man kan inte ännu 100% säga, men att ändå stor avvikelse på det sättet, men förstås på ett mycket positivt sätt, fast vi skulle förstås vilja ha lite liksom mera stämmande budgeter. Men att här är det helt enkelt såna liksom utgifter också som vi kan inte påverka nästan på något sätt. Och ett av de här största som är på plussidan, så att säga 650 000 mindre betalar vi för specialsjukvården. 650 000. Kommunalskatt får vi mera, 1,5 miljoner ungefär. Samt samfundsskatt, 260 000. Och vi har fått in från fastighetsförsäljning 400 000 och sen det här skogsförsäljning som då gav en vinst ungefär 580 000. Och mycket mindre löner också, 1,2 miljoner. Och det där. Men här märker man just det här att till exempel utfallet för 16 för lönernas del blev mycket mindre än vad vi hade budgeterat. Och då blir det ju luft också här då på budgeten 17. Att det här är det som vi kommer nu liksom bli av med såna här budgetering på budget typ av problematiken. Men det där samtidigt måste man ju konstatera då att det finns vissa verksamheten, till exempel miljö och teknik och säkert hela tiden också vård och omsorg, där vi alltså inte har alla de tjänsteinnehavare och alla på jobb så att säga som det borde vara. Men att så blir det ju här, det blir på det här sättet sen. Sen vill jag ännu ta fram det här som sen på sin del är inte så bra sak alls, är ju det här utveckling av vår årsbidrag. Eli tämä meidän vuosikatteen kehitys, joka on lievästi ilmaistuna vähän huolestuttavaa. Eli tuota, tämä vuosikate on tavallaan se avainluku, joka niinku kertoo tämän tulorahoituksen riittävyyden. Eli minkä verran jää käytettäväksi investointeihin ja lainojen lyhennyksiin. Och det där, det är alltså årsbidraget som är ett viktigt nyckeltal för interna medel. Och vad som återstår att använda för investeringar och amorteringar efter att alla löpande utgifterna har betalats. Ja tässä nyt nähdään, että meidän tilinpäätös 2016 vuonna vielä, niin silloin meillä oli vahva vuosikate, 4 miljoner, avskrivningar 3,5, och det var ju bra då, det var lite över 100% det här vuosikate poistoista. Men nu då för Aderton så kommer det att sjunka drastiskt. Och jag kan visa den där följande bilden som jag har var medeltal i landet, men att tyvärr med så svag årsbidrag som det har budgeterats för kommunen. Så, och vi har ju haft stora investeringar, så det betyder att avskrivningarna är höga. Och det blir ju så som här, att det borde vara 100% att det liksom
hållbart, men här är vi på 33% och 40% under de kommande åren. Och här är alltså från kommunförbundets presentation från november 2017. Här har vi ett medeltal för Kimitöns, för kommunerna som är samma storlek som Kimitöön. Här är alltså det där 100%. Så i medeltal är alla kommunerna här. Medan vi går här under de följande åren här på 40. Och här ser vi lite graf på samma problematiken och utmaningen då. Här gör ju, tässähän menee tämä käyrä tekee tämmöisen piikin, eli tavallaan oikeasti se menee nyt tosta sit, koska meillä on poikkeuksellisen hyvä budjetista poikkeava toi tämä tuleva vuosi todennäköisesti, mutta tämä on nyt se huoli, tämä käppi tässä välissä. Jos tämä todella kasvaa tällaiseksi, miltä tämä näyttää, niin siinä riittää kaikille pohdittavaa, päätöksentekijöille ja virkamiehille. Det där var min sista bild. Ledamot Enestam har betode. Tack för att bli upplyst. Ordförande, bästa kollegor. Först vill jag rikta ett uppriktigt tack till kommunens personal som genom sitt arbete bidrar till att vi idag kan presentera en budget som på alla sätt visar att vi är en stark och framtidsinriktad kommun. Sen vill jag rikta ett annat stort tack till mina politiska kollegor. Vi har visat att vi både vill och kan samarbeta. Tillsammans har vi tagit fram ett fullmäktigeprogram där vi nu påbörjar arbetet med flera av punkterna som finns i programmet. Vi för konstruktiva diskussioner grupperna emellan och försöker lösa problem tillsammans. Vi som är politiker nu ser ut att få vara med om den största förvaltningsreformen i Finlands historia, social- och hälsovårdsreformen, som dessutom är en landskapsreform. Och om reformen förverkligas enligt regeringens intentioner kommer ansvaret för ordnande av social- och hälsovården att fråntas kommunerna. Och det är viktigt att påminna om det här. Diskussionen förs ofta som om kommunerna fortsättningsvis skulle ha det här ansvaret. Och om reformen förverkligas så då blir det inte som nu, för att korrigera en av de föregående talarna. Utan det blir en ny situation. Och det finns ingen manual som vi kan följa, men vi gör så gott vi kan för att kommunen ska stå väl förberedd inför de här förändringarna. Nu om någonsin behövs samarbete mellan alla politiska grupper och mellan tjänstemän och politiker. Vårt gemensamma mål är att vi också i framtiden ska få vård och omsorg på vårt modersmål under alla omständigheter, så nära våra hem som möjligt, och att arbetsplatserna ska finnas kvar i kommunen. Kommunikationen har inte varit den bästa. Där måste vi bli bättre. Oro och missförstånd uppstår ofta genom bristande information och kommunikation. Vi måste anstränga oss mera här. Vi ska också ta till oss den oro som uttryckts av de äldre gällande framtidens vård och omsorg, och av oron bland föräldrarna som bekymrar sig över många ungas missbruk. Vi har förmånen att leva i en fantastisk kommun. 8 år i rad har kommunen gjort ett överskott. Trots att vi är knappt 7000 invånare har vi en mycket hög offentlig servicenivå och har de senaste åren gjort stora investeringar i vårdutrymmen, daghem, skola och idrottsplats. Det är viktigt att vi förbereder oss på en ekonomisk åtstramning. Vi hörde just årsbidragets utveckling som är oroväckande.
budgeten för nästa år bygger på ett underskott om 2,5 miljoner. Men vi framhäver vikten av att vara en näringslivsvänlig kommun med ett positivt företagsklimat. Vi har många duktiga och framgångsrika företagare i kommunen och andelen nya företag som startas ligger högt. Dem ska vi värna om oavsett av bransch. Alla behövs. Kommunens framtid bygger på vilken dragningskraft vi har. Och dragningskraften består av många olika faktorer. Trivsel, öppenhet, smidighet, framtidstro. Faktorer som vi alla kan vara med om att påverka i positiv riktning. Riktigt allt kanske inte alltid kommer att kunna vara just som det är nu. Och det är det knappast. Vi ska därför vara öppna för nytänkande och försöka hitta lösningar som gör att vi uppfattas som en modern och attraktiv kommun för människor i alla åldrar. Jag kommer under kapitelvisa behandlingen att föreslå ett texttillägg på sidan 85 som jag presenterar först då. I övrigt så yrkar jag på bifall av budgetförslaget. Tack. Sen ledamot Kallonen. Halutessaan kyllä. Niin, arvoisa puheenjohtaja, mä käytän nyt lyhyemmän puheenvuoron, kun mä käytin äsken vähän pitemmän. Eli arvoisa puheenjohtaja, keskustan valtuustoryhmä näkee, että talousarvio on laadittu hyvin ja sopivan varovaisesti tehty, että siinä on ne liikkumavarat, mitä voi tulla tässä matkan varrella edelleen. Ja varsinkin, että on huomioitu talousarviossa ne ongelmakohdat, joita kunnassamme on. Me nähdään keskustaa, että on hyvänä, että lastensuojelu, nuoriin on määrärahoja lisätty. Tämä äskeinen hyvinvointikertomus toi meillä ne ikävimmät puolet, mitä meillä on ja mihin meidän täytyy nyt lähteä toimimaan. Et tärkeintä on, että me emme hiljaa hyväksy tilannetta, vaan tunnustamme ne ongelmat, joita nuorten päihteiden käytössä on. Ja siihen tarvitaan vahvaa ennaltaehkäisevää toimintaa ja kaikkien tukea ja toimia, niin ulkopuolisten kuin kuntalaisten. Myös virkavallan, siis poliisin. Ja poliisin tulisi käyttää yhtä paljon resursseja näihin ongelmiin kuin esimerkiksi ylinopeuksien kyttäämiseen ja niiden vaikutukset olisi silloin jatkossa kyllä huomattavasti paremmat näille nuorille. Eli tarkoitan tälle, että huumeiden välittämisen ehkäisemiseen. Toinen erittäin hyvä on, että talousarvios on lisää resursseja kotihoitoon. Se on kaikkien kannalta hyvä ratkaisu, jos henkilö pärjää ja haluaa asua kotona, vaikka se on vähän syrjässäkin, on se henkilökannan paras, että tutussa ympäristössä ja käydään huolehtimassa ja samalla katsotaan, että miten hän voi. Se on kunnan taloudenkin kannalta se edullisin vaihtoehto. No sitten on tietysti vähän nämä huonommat asiat täällä, eli tämä vesilaitos. Mä en enää oikein tiedä, mitä mä siitä sanoisin muuta kuin, että se on vähän niin kuin maatalous. Että täytyy ottaa lisää velkaa, että saa entiset maksettua. Ja mun mielestäni tämä valtuusto täytyy nyt huomioida, että se talous on saatavaa kuntoon. Ja tähän nyt varmaan sitten vielä palataan tänään myöhemmin. Samoin keskusta valtuustoryhmä näkee, että Taalitehtaan terveysasema ei tulisi sulkea edes lyhyeksi aikaa. Tämä on määritelty valtuustosopimuksessa ja me ainakin ei katsottu, että tämä oli sen mukaisesti sopimuksen mukaisesti toimittu. Samoin keskustavaltuustoryhmä on keskustellut ja varautuu siihen, että vuoden 2018 budjettiin saattaa ensi vuonna tulla talousarvion muutoksessa lisämäärärahaa, muun muassa kiinteistöjen investoihin, eli aikaistetaan taloussuunnitelmassa olevia investointeja, ja tähän me ollaan varauduttu. Kiitos. Kiitos. Sieltä tuli selvät sävelet, miten Kemiönsaaren vesi laitetaan järjestykseen. Kiitos siitä.
Sen vi har Friman. Tack ordförande. Jag vill för fri samverkans del också tacka vederbörande tjänstemän som har plockat ihop den här budgeten förtjänstfullt i ett år. Och vi står bakom styrelsens förslag och vi skulle till och med vara beredda att godkänna budgeten i ett klubbslag. Och sen Sundqvist. Ja, tack ordförande, bästa fullmäktigeledamot. Sostengruppens fullmäktigegrupp tackar också tjänstemännen för att vi har gjort bokslut. Och sen vill jag en liten kommentar till det här Kalevi tog upp, det här hälsostation. När man läser på kommunens hemsida så står det att den är stängt i 1/7. Kan det stämma? Tack. Ja, här har vi Maria Wallin som kan berätta stämma det. Det är bra att rätta det. Och sen har vi Tomi Vass. Bästa fullmäktige. Vänsterförbundet är väl inte kanske alltid nöjd med den här budgeten. Det ska vi inte vara heller. Men vi är fullt medvetna om att det är den bästa budgeten vi kan få i det här läget. Och vi har inte heller. Vi kommer inte heller att framföra några ändringar. Sen till Enestam om det här samarbetet. Vi har så. Det finns en gräns som vi inte sträcker oss över. Och den gränsen är nog nådd när man med tjänstemannabeslut kan kullkasta politikernas beslut. Och jag hoppas verkligen att hälsocentralen inte stängt till den 1/7. Tack. Tack och sen Lang. Fullmäktige åhörare. Haluan Kemiön saaren vihreiden valtuustoryhmän puolesta kiittää muita valtuustoryhmiä aiempaan nähden huomattavasti parantuneesta keskusteluilmapiiristä. Valtuustoryhmien puheenjohtajat ovat kokoontuneet säännöllisesti ja pystyneet keskustelemaan vaikeistakin asioista hyvässä hengessä. Glädjande är att kommunen nu har en välfärdsplan, likabehandlings- och jämställdhetsplan och mycket mer till att öka välmåendet av folk i alla åldrar, samtidigt med målet att sänka illabefinnandet. Lähivuosia ja etenkin ensi vuotta hämmentää käynnissä olevat maakunta- ja sote-uudistukset, joista lausuntokierrokset ovat juuri päättymässä. Valmistelut on kuitenkin tehtävä olemassa olevien päätösten mukaan, joka on aiheuttanut väliin aiheetotakin kritiikkiä kuntalaisilta kunnan virkamiehiä ja päättäjiä kohtaan. Kritiikkiä kyllä kuunnellaan, mutta se ei saa estää asioiden huolellista ja mahdollisimman onnistunutta valmistelua ja päätöksentekoa. I höst har det översta bekymret åtminstone i högljuddhet varit Almahemmets eventuella renovering. Egentliga Finlands soteförändringschef Antti Parpo har upprepade gånger varnat kommunen att börja med stora social- och hälsovårdsinvesteringar före reformen kommer i kraft. Här bör vi se Kimitoens kommun som en helhet och skaffa all den information före vi börjar investera desto mera. Varsinais-Suomen maakunta tutkii Kemiönsaaren kunnan sote-kiinteistöt
31.5. mennessä, antaen niistä lausuntonsa tulevan maakunnan sote-tarpeisiin. Siksi nyt maltti on valttia. Voimme huoletta odottaa muutaman kuukauden, jotta saamme maakunnan tarpeista enemmän selvyyttä. Sinä aikana ei mikään kiinteistö pääse rapistumaan. Kiitos, takkia. Tack. Sen vi går till budgetboken. Och om det passar så går vi kapitelvis och godkänner varje kapitel eller i, här i början några kapitel med detsamma. Eli jos voimme käydä budjettikirja läpi kappaleittain ja hyväksyä aina kappale kerrallaan sitä mukaan kun etenemme. Och först har vi kapitel 1-3, sidorna 3-14, kappaleet 1-3, sivut. Tämä nyt on ruotsinkieliseltä puolelta, toivottavasti suomenkielisessä on samat sivut, 3-14. On kanvi kuutsenna. Voimmeko hyväksyä? Hyväksytään, hyväksytty. Sen har vi kapitel 4-6, sidorna 15-30, kappaleet 4-6, sivut 15-30. Finns här något? Onko tässä jotain muutettavaa vai voimmeko hyväksyä? Hyväksytään, godkänns. Och sen, joo, nu är det där under resultaträkningen, den sjunde, den är där. Men det var inom de där sidorna. Ja, den är godkänt då. Och det, sen går vi till kapitel 8. Och det går vi en avdelning per gång. Och så börjar med 8.1 förvaltningsavdelningen och sidan är 31. Diskussion. Sundqvist. Sida 31 och det blir 102% där. Ordförande, det beror i de här bilderna på att det är avrundat. Så där är siffror bakom som avrundar och så avrundar de det fel. Men vi kan såklart justera det, men där är inget fel i det, utan det är avrundningsfel som det blir så. Något annat, jotain muuta tähän? Vai voidaanko hyväksyä? Kanvi kuutsenna. Hyväksytään, kuutsens. Otta punkt 2, utvecklingsavdelningen, pykälä 8.2. Ingenting till det. Hyväksytään, hyväksytty. Förlåt. Sidan 41 var det där. Det blev klart det.
Jag får ju sidorna här bredvid mig färdigt. Ja, nu börjar det funka. Ja, 8,3 är punkten, 8,3 och det är bildningsavdelningen och sidorna är 47-65. Finns det något här? Onko tässä huomautettava? Hyväksytty. 8.4, 8.4, omsorgsavdelningen. Sidorna 67-77. Ingenting till det här. Hyväksytty. 8.5. Miljö och teknik. Och sidorna 78-88. Och enestam. Ordförande, på sidan 85 under verksamhet och målsättningar 2019-2020, det andra stycke som börjar med kost- och städfunktionen, sköter städningen och så vidare. Där önskar vi ha ett tillägg i sista meningen som skulle lyda så här. Målsättningen är att utrymmena är städiga och nu kommer tillägget. Råvarorna till maten som produceras är i mån av möjlighet inhemska. Det är alltså tillägget. Och den kost man producerar är hälsosam och god. Det här är SFP-gruppens ändringsförslag. Tack. Kan vi enhälligt sätta det här tillägg till texten? Jag förstår det så, att, eli voimme tehdä tämän lisäyksen SFP-ryhmän esityksen mukaisesti. Och du fick det. Den är därmed. Och om det inte finns något annat, jos ei ole mitään muuta, niin tällä muutoksella hyväksytään. Pykälä 8.5 och vi godkänner 8.5 med det här ändringen. Sen vi går till investeringsdelen och där har vi sidorna 89-100. Investointiosasivut 89-100, eli pykälä 9. Onko investointiosaan? Alltså vi tar helheten, att om det finns något till det här investeringsdelen så det ser ut som alla är nöjda med de där figurer som finns i förslaget. Så godkänner vi investeringsdelen, hyväksymme investointiosan. Och kapitel 10, affärsverkets inverkan på kommunens ekonomin, pykälä 10, vesiliikelaitoksen osa. Finns här något att säga, onko tähän sanottavaa? Ohjeethan tuli jo valtuutettu Kalloselta. Kutsens, hyväksytään.
Och sen paragraf 11, det där Kimitösvatten helhetsbedömning. Finns här något att säga? Kapitel 11 godkänns, hyväksytään. Så vi har kommit till det att fullmäktige godkänner styrelseförslaget, annars med den där tilläggen som kom från SFP-sida. Ja näin ollen valtuusto hyväksyy kunnanhallituksen esityksen muutoin, paitsi se lisäys, joka tuli SFP-ryhmältä tekstiin. Paragrafen slutbehandlat, pykälä loppuun käsitelty. Och sen kommer vi till det där slutna sedel. Ja sitten ne suljetut setelit, tulihan ne sieltä. Paragraf 72. Val av kommunförbundets förbundsdelegation 2017, kuntaliiton, pykälä 72, kuntaliiton valtuuskunnan vaali 2017. Och här Erika redogör hur man går med det här valet. Erika selittää, miten vaali toteutetaan nyt käytännössä. Tack, ordförande, kiitos puheenjohtaja. Det är så att det här valet görs i alla kommuner nu i Finland. Och varje fullmäktigeledamot har en röst och röstar på en listas nummer. Listorna är uppställda i Egentliga Finland och finns i ert material och här på väggen. Eli jokainen valtuutettu käyttää äänensä niin, että äänestää yhtä listaa, eli yhden listan numero kirjoitetaan vaalilapulle. Ja nämä listat ovat teidän materiaalissa ja myös täällä nyt seinällä. Ja vaali toimitetaan suljetuin lipun. Valet görs med slutna sedlar så att vi förrättar namn och prov och ni kommer i alfabetisk ordning fram här. Och vi kan få rösträkna valnämnden. Vem var de? Vem? Det var ordförande Wilson. Och vi behöver räknare och det var Wilson och vem möjligtvis? Det var Jari Holste. Bra, de stiger upp. Själva, ja, bra så. Ja, en till mig också. Tack. Kyllähän mä nyt muistan sen, mun piti kristillisiä äänestä. Ei yhtään parempaa. Joo. Joo. Eli kirjoitatte numeron siihen lappuun ja nimen huudolla tulette lappunne tuomaan tähän tyhjään astian. Sen vi gör namnupprovning och ni kommer att lämna det där lapp hit. Vi borde, okej, vi börjar. Om alla är färdiga. Nu va. Sekoitetaan seuraavasta. Okei, mutta nyt käy aloittaa. Kiitos. Esko Antikainen. Joo. Se oli t-
tärkeää, että se oli valmis. Jonas Blomqvist. Jan-Erik Enestam. Helena Fabricius. Rune Friman. Niklas Kusef. Roger Hakalax. Jari Olsten. Harri Kaitala. Kalvi Kallonen. Jill Carlson. Ann-Mari Kyllä. Eija Lang. Wilhelm Liljekist. Christian Lindroos. Maria Manelius. Miika Loksanen. Janne Salonen. Fredrik Simola. Johan Sundqvist. Tomi Vass. Kim Wendelin. Bo Vilander. Kim Viljanen. Daniel Wilson. Inga Vrettal. Och Veijo Lykke. Regnare går och försöker att göra det snabbt, men vi håller lite paus här och väntar de resultaten. Eli pieni tauko. Siksi aikaa, kun äänet lasketaan.
Vi småningom fortsätter möte. Jatkamme pikkuhiljaa kokousta. Joo, eli tarvitaanko tätä nyt lukea siis? No, niin, että nuo listat ovat saaneet. Det här går till protokollet, men jag går igenom hur rösterna har fallit. Lista nummer 2 har fått 1. Lista nummer 2 saanut 1 äänen. Lista nummer 3 har fått 16 röster. Lista nummer 3 on saanut 16 ääntä. Lista nummer 4. Lista nummer 4 har fått 2. 2 ääntä. Lista nummer 6 har fått 2. Lista nummer 6 on saanut 2 ääntä. Lista nummer 8, 4 ääntä. Lista nummer 8, 4 röster. Och lista nummer 9, 2 röster. Lista nummer 9, 2 ääntä. Ja äkkiä laskettuna tässä on 27 äänestä nyt, että joku syy som har röstat och det går vidare det här. Tack. Paragraf 72 slutbehandlat, pykälä 72 loppuun käsitelty. Paragraf 73 val av revisor, pykälä 73 tilintarkastajien valinta. Här har vi Lindros som vill säga. No, valtuutettu Lindrosilla on kerrottavaa. Joo, niin on. Sen takia varmaan haluakin kertoa. Ärade ordförande, kollegor. Som revisionsnämndens ordförande och föredragande för det här ärendet så tänkte jag lite förklara. Vi hade ett annat alternativ också, nämligen som möjlighet för val av revisor, revisionstjänster. Och på grund av att hela nämnden är ny, vi har ingen suttit i en revisionsnämnd tidigare. Det sker stora nationella förändringar som eventuellt är på gång. Så vi vill inte med en offentlig upphandling äventyra att vi eventuellt får en ny revisor. Vi vill ha och vi behöver i dagens läge kontinuitet. Det är det det handlar om. En liten förklaring vad då revisionsnämnden är och vad den gör. Den är ett fullständigt oberoende kommunalt organ som håller ett öga på all kommunal verksamhet, både personal, förvaltning, ekonomi, förtroendevalda samt laglighet i beslut och ageranden. Eftersom revisionsnämnden vid behov kan kolla lite allt så är det ordförande som är föredragande för alla ärenden. Vi kallar in revisorn och tjänsteman och konsulter efter behov. Vi har under höstens lopp diskuterat mycket med revisorn och med de högsta tjänstemännen i kommunen. Så vi har två hälsningar. Den mycket omtalade vårdreformen försöker revisionsnämnden hålla ett förhåll till. Om SOTE och landskapsreformen vinner lagakraft så finns det ett förslag på att för Kimitoens kommuns del försvinner 2/3 av skatteöresinkomsterna till landskapets kassa redan år 2020. Kommunens lånebörda och skötsel av den ska ändå lyckas med endast 1/3 av skatteöresinkomsterna kvar. Om jag såg rätt på vår kommundirektörs lista så är det då 1/3 av 22 miljoner, cirka 8 miljoner kvar. Och jag har stor
i och med det här så har vi stor förståelse för tjänstemännen så det förtroende var allas beslutsångest angående vårdfastigheter. Eftersom 100% av lånen kvarstår. Men betalförmågan minskar med 2/3. Så kan något som känns som en liten ekonomisk satsning nu föranleda stora ekonomiska problem om SOTE- och landskapsreformerna träder i kraft. Om SOTE- och landskapsreformen inte förverkligas så finns det inga problem att förverkliga stora renoveringar och nybyggen. Ännu en hälsning. Kommunens förvaltningsstadgar och kommunallagen innehåller inget stöd för tanken att en nämndordförande kan komma med egen beredning till föredragningslistan. Beredningen ska ske av tjänstemännen av en självklar orsak. Tjänstemännen står för kontinuitet, laglighet och kunskap över tiden. Också fast det förtroendevalda byts ut vart fjärde år. Tack. Tack. Diskussion, keskustelu. Diskussion avslutat, keskustelu päättyy. Efter revisionsnämndes förslag fullmäktige välja audiator. Eli tarkastuslautakunnan esityksen mukaisesti valtuusto päättää valita audiatorin jaadevan nämnd för 2 år 2 vuodeksi. Paragrafen slutbehandlat, pykälä loppuun käsitelty. Paragrafen 74, brådskande ärendena, pykälä 74, kiireelliset asiat ja Sundqvist. Ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Jag får lite fortsätta det här då som Kallevi nämnde här. Så här är en motion till Kimmetöns kommun. Vi undertecknade vill att Kimmetöns vatten bör erbjuda en betalningstid på upp till 5 år för anslutningsavgifter för vatten och avlopp. Flera anslutningar leder till ökade inkomster från bruksavgifter. Motionen är undertecknad av Sostens fullmäktigegruppordförande Johan Sundqvist, Centerns fullmäktigegruppordförande Kallevi Kallonen, Svenska Folkpartiets fullmäktigegruppordförande Jan Erik Enestam, Vänsterförbundets fullmäktige vicegruppordförande Esko Antikainen, Grönas fullmäktigegruppordförande Eija Lang och Frisamverkans fullmäktigegruppordförande Rune Friman. Tack. Tack. Och sen har jag en annan. Du fortsätter bara. Oh. Motion till Kimmetöns kommun. Vi undertecknar vill att kommunens tjänstemän tillsammans med kultur- och fritidsnämnden så fort som möjligt hittar lämpliga utrymmen för ungdomar i Dalsbruk med omnejd. I fullmäktigeprogrammet 2017-2020 står det följande. Ungdomsgården Slaggis i Dalsbruk måste under hösten 2017 få utrymmen där verksamheten kan utvecklas och fungera en längre tid. Den här motionen undertecknad av nästan alla fullmäktige ledamöter. Tack. Tack. Finns det andra brådskande ärendena, muita kiireellisia asioita? Om inte det här paragrafen är slutbehandlad, tämä pykälä on loppuun käsitelty. Ännu vill jag tacka fullmäktige för det här hösten. Det har varit bra diskussioner och som jag tidigare sagt i Strandhotellet i bra stämning. Hoppas det fortsätter så som det nu har varit. Eli kiitän valtuustoa menneestä syyskaudesta. Täällä on ollut hyviä keskusteluja ja kaikki on tapahtunut hyvässä hengessä. Toivotaan, että näin myöskin jatkuu. Kui yltilleer alla. Hyvää joulua kaikille. Au enestam.
Herr ordförande, som fullmäktiges första vice ordförande så vill jag passa på tillfället och tacka ordförande för ett lagom strängt sätt att leda ordet, dessutom med lämpliga inslag av humor. Haluan valtuuston ensimmäisenä varapuheenjohtajana kiittää valtuuston puheenjohtaja sopivan jämtisti tavasta johtaa valtuuston kokouksia. Tack också till kollegorna, tack också till tjänstemännen. God jul till er alla, oikein hyvää joulua kaikille. Kiitos, tack.